Den 29 september har Mikael namnsdag, och det beror på att den kristna kyrkan har sedan 400-talet firat den 29 september som ärkeängelns Mikaels dag. Och just från den dagen, 29 september i år, då lyfts nästan alla restriktioner. Och i Mariakyrkan så innebär det att vi inte längre behöver ha bänkar avstängda i kyrkan. Därför kan man säga att nu får människor sitta också på bänkarna där det förut bara fick sitta änglar. På Mikaelidagen på medeltiden så var det en sådan dag då man efter att ha varit i mässan kunde hålla marknader. Och ordet Mikkelsmäss som ett marknadsnamn, det kommer just av den här sedvänjan. I Sverige så har det ju funnits intresse av att minska antalet lediga dagar, och därför har man flyttat den helige Mikaels dag till den söndag som är närmast den 29 september, om inte söndagen infaller just den dagen. Och på söndag så firar vi Mikaelidagen här i Mariakyrkan med en stor festlig högmässa med extra musik och predikan av Caroline Krook. Hon kommer också att vid kyrkkaffet berätta om den tid då Manfred Björkqvist lämnade Sigtuna för att vara biskop i Stockholm. När man firar gudstjänst så brukar man ibland fylla i statistik och skriva ner hur många det var som deltog. En präst sa vid ett sådant tillfälle, och han tyckte att det var lite folk på plats, att man kanske borde fylla i antalet närvarande änglar i statistiken. Tanken med den kristna gudstjänsten är dock att det är så att när vi samlas är det inte bara vi som är plats som är med. För vår jordiska gudstjänst är ett deltagande i den himmelska gudstjänsten inför Guds tron, där det vimlar av änglar, ärkeänglar och helgon. Det kan vara en tröst om vi någon gång tycker det är glest i kyrkan. Olof Hartman, han skriver om just den här saken i sin Mikaelidagssalm. Är sången svag, tycks bönen stum och glesnar Guds församling. Hör, templet är av änglar fullt som lovar Gud trefaldig. Så sjung med dem till Guds behag. Det är Guds änglars dag idag. Guds lov ske nu och alltid. Jag hoppas att vi blir många här på söndag. Men även om det blir knökfullt av människor i kyrkan skulle ändå änglarna vara i majoritet. Jag önskar dig en fin helg. Påminner om att utöver söndagens högmässa och föredrag så kan man också pilgrimsvandra på lördag från Rosersbergs slott till Mariakyrkan med samling 9.30 vid Rosersbergs slott. Och klockan 16 på lördag så är det en orgelkonsert med organisten Lukas Arvidsson. Och på söndag firas utöver högmässa klockan 11 en stilla morgonmässa 8.30. Må Gud välsigna dig med sina änglars vakt. Må de leda dig på rätta vägar. Och må du till sist förenas med dem i himlens eviga glädje.